Hej och välkomna till våran Q&A allihopa. Hoppas ni har en trevlig stund. Frågor och svar. Tänkte vi besvara era frågor. Ja, Livets stora frågor. Då kör vi. Gör ni ofta såna här spontana weekend trips? Eller var det bara en umgångsgrej? Alltså, det var ju bara inte en umgångsgrej. Oh, nej, umgångsgrej. Jag känner väl att umgångjong. Olivia Ahlgren skriver: hur mycket kostade allt som allt när ni skulle bestiga berget? Då menar hon Kebnekaise då. Nej, hon menar alltså det första berget. Ja, exakt. Det första berget. Ja, det var ganska... Det var ju ett ljus som du hade med. Och ett passet Nej, men 30 000 kronor kostade det. Hela Kebnekaise. Det sjuka är att det är så jävla dyrt att flyga till Kiruna. Alltså. Ja. Det är dyrare att flyga till Kiruna än vad det är att flyga till Amsterdam. Emma Davidsson frågar: hur känns det att vara kändis? Och det är svårt att besvara den frågan, så jag tänkte att vi visar hur det känns. Tjena. Ja, det blir 20 000 kronor då. Ja. Men vänta, det är du. Du är känd. Ja, jo det är. Nej, men det här måste jag bjuda på alltså. Det här måste jag bjuda på. Ja, tack så mycket. Ha en bra dag. Hur ser eran arbetsdag ut? Vi börjar klockan ett. Vi möts alla här klockan ett. Nej, vi börjar klockan åtta på morgonen. Exakt. Klockan åtta på morgonen börjar vi. Så sätter jag på kaffet klockan 8:20. Och sen rullar kameran från 8:30 fram till midnatt. Och sen är vi klara. Och sen har vi en film som vi kan visa er. Vad hade ni gjort om YouTube inte fanns? Är det lugnt? Var ligger ert kontor? Är det en lokal ni hyr? Tack för grymma videos. Vi hyr en lokal, men den är tyvärr på hemlig ort än så länge. Det ligger vid Skanstullområdet. Vilka av er har flick/pojkvänner? Jonas har då en pojkvän, jag har en flickvän. Och det är väl det. Nu blir folk förvirrade. Ja, jag har ingen pojkvän. Jag delar flickvän med Kulan. Nej. Fast jag vet inte Kulan. Det visste jag inte om. Nej. Jaha, du visste inte. Nej, jag visste fan inte det. Alltså. Oh. Ja, just det. Jag ska säga det till dig på julaft. Vilken rank är ni på alla på CSGO? Jag är Eagle. Jonsson är Globalen. Jonas har ingen rank. Jo, jag är DMG, tror jag. Han är DMG. Så jag har inte spelat på ett år. Så att den ligger där och död, softar DMG-ranken. Och Kalle spelar inte CS, så att han har ingen rank. Han är orankad. Om ni var på en öde ö, vem av er grabbar skulle ni äta först för att överleva? Motivera, Fjärt. Okej, okay. Fjärt. Det stod, jag läste bara kommentarerna. Vadå Fjärt? Det stod Fjärt. Fy fan vad oklant de var alltså. Okej, okay, eller jag skulle garantera att... Vänta, vad var jag kunde inte höra något. Vadå, jag tror att jag skulle nog packa ihop mig med Jonas direkt. Mm. Alltså så att jag har Jonas med mig, så jag tror det är det bästa jag kan göra. Och sen, vad heter det, alltså klippa er två direkt liksom. Och det är så. Ha någon buffé. Alexander Bergström skriver: är ni idioter? Filip Eriksson undrar: hur mycket tjänar ni på IT? YouTube. Yes. Saker, det är jättemånga som har frågat den frågan. Och hur mycket tjänar vi? Typ så här. Vad? Vadå? Fan, jag tjänar ju avslut. Lukas Rapé skriver: varför kallas William Kulan? Varför kallas det Kulan? Det är Jonsson som har kommit på. Det har funnits många teorier, men ingen stämmer faktiskt. Nej. Nej. Men alltså, det finns ingen anledning. Liksom. Nej. Varför kallas... Alltså... Varför heter solen liksom? David N skriver: vad är den bästa videon ni någonsin har gjort, tycker ni? Då skulle jag nog säga... Säg bara något. Kommer inte ihåg. Har vi gjort några roliga videos? Jag vill tänka lite, tack. Bokstavligt talat skulle jag säga. Bokstavligt talat? Mm. Jag är fan ett apel, säger jag bara. Det tycker jag inte, men jag säger det. Jag gillar våran Thailand-videos. Var det inte Kulan borta ett bra tag för inte så länge sen? Vart var han? Alltså anledningen till att jag kan vara borta från videos, det är för att jag står bakom kameran och filmar. Men han är alltid där. Ja, jag finns alltid där. Och ser på er när ni inte ser honom. Gillar ni Black Bars? Ja. Nej. Jo, det gör vi. Jag gör inte det. Vi gör det. Vart kommer er nästa stora resa vara? Thailand. Yes, eller Asien. Eller områden. Asien. Mm. Åka runt lite.
Vi kommer göra likadant som vi gjorde förut när vi filmar där och släpper upp en varje vecka. Mm. Har ni något speciellt namn ni kallar era fans för? Vi har inte riktigt, alltså de som kollar på oss, vi har inte någon namn för er riktigt. Vi har inte tänkt på det. Men om ni skulle vilja bli kallad någonting så kan ni skriva det i kommentarerna så kan vi kalla er för snöbollarna till exempel. Om det är det ni vill bli kallad. Eller björnarna. Nej, men det är bara skriva. Vill ni att vi ska kalla våra tittare för någonting så är det bara skriva det i kommentarerna. Så gör vi det. Yeah. Hur gamla är alla medlemmar i RMM? 20. Allesammans. Alla är 20. Så vill ni att vi ska köpa ut så... Okej, okay, då var det slut med Q&A för idag. Och vi vill tacka till alla som skrev massa frågor. Vi fick över 1000 frågor. Och det går inte riktigt att svara på så många frågor under en video. Så om ni vill se 12 timmar versionen så kan ni klicka här. Nej, jag ska göra. Men det var kul. Och sen kan ni skriva era andra frågor i den här videon. Så besvarar vi dem i nästa Q&A vi har, helt enkelt.